Stens Ronovia är 7 år, ett sto och kallas till vardags för Novia. Hon är väldigt snäll och en trevlig häst som inte alls sticker ut utan hellre smälter in i mängden och gör som alla andra gör. Det ser man på tävlingsresultaten också. Novia har faktiskt farten i sig, men inte den som tränger sig längst fram i kön, även om hon ofta har varit med långt fram i fältet i starterna. Den här damen har istället sprungit in en hel del pengar på placeringar. Det vill säga att hon slutat många av loppen på någon av platserna 2, 3 eller 4. Novia är trygg och lugn i stallet också. Det är en perfekt häst för de som är lite ovana eller ästrädda, då hon tar nybörjarnas misstag och fubblighet med ro. Enda gången hon säger ifrån på skarpen i hagen. Där vill hon gärna bestämma över grabbarna och visa det tydligt med både rösten och kroppsspråket.